är den här bilden ja. Som ja. Ser du den här? En blister heter det. Och då ska vi lacka på tänderna så de blir starka. Det är sånt här som kallas för banankräm, va? Ja, just det. Kommunikationen mellan patient och behandlare är väldigt viktigt. Patienten ska kunna kommunicera på sina egna villkor för att få ett bra samarbete och en delaktighet i sin tandvårdssituation. Barnen kooperar mycket bättre. De är bättre förberedda, de vet vad som ska hända. Det blir ett mycket enklare besök för dem. Det tar inte så lång tid. Vinsten är enorm. Och så ska vi tända lampan. Använder man bilder så minns de på ett annat sätt och de är ju lugnare naturligtvis när de är väl förberedda. Det här stressmomentet försvinner. Kan du gå på stort? Ja visst, det här blir bra. När man skolar in ett barn så gör man en kallelse som man skickar hem till dem med en bildserie på händelseförloppet. Då är de förberedda när de kommer till mig, de vet precis vad vi ska göra. Och så kompletterar jag upp det när de kommer med en bok med samma bilder som vi går igenom tillsammans. Då. Spegel. Ska jag titta på dina tänder i spegeln, precis som på bilden där. Så att jag kan känna att man tjänar in ett inskolningsbesök nästan för att de är så väl förberedda och kompletterar superbra. I och med att det är ett sånt enkelt program så går det ganska fort så att det är inte så tidsödande. Om man kontrar det med vinsten och har ett barn som kooperar för att det är så väl förberett så har man tjänat in det länge sedan. Om man skapar, säger man, en liten mapp i sin dator med grundbilder eller om man säger att man bara trycker upp ett antal bilder så har man det väldigt lättillgängligt. För att inte tala om iPhone, iPad, då behöver vi inte ens trycka saker. Först när vi kom med i projektet så tänkte jag att det var jättebra för barn med funktionsnedsättning. Men ju mer jag har jobbat med det så det är bra för alla barn. Alla behöver bara förbereda på vad som ska hända. Wow, och sen vad ska du göra där? Ja. Kolla här, vad ska de göra i munnen? Med en stor spegel där. Då ska de putsa tänderna med sån där specialtandborste som tandläkaren har. Mm. Och sen kommer de att blåsa på dina tänder med en blåster. Vad är en blåster för något? Jag tror att det är sån där tandläkarverktyg som blåser luft eller vatten. Mm. Så kan surra lite. Och Maria, den där tandsköterskan heter som ni skulle berätta, va? Hej! Ja. Välkomna! Hej! Ja, hej! Maria här. Hej! Hej Ebba! Det var ju Maria! Ja. Ja, det var Maria. Ja. Ska ni följa med mig?